Och Gud sa det. Och jorden framringar levande varelser efter deras arter, boskapsdjur och kräldjur och vilda djur efter deras arter. Och det skedde så. Gud gjorde de vilda djuren efter deras arter och boskapsdjuren efter deras arter och alla kräldjur på marken efter deras arter. Och Gud såg att det var gott. Och Gud sa det. Låt oss göra människor till vår avbild, till att vara oss lika. Och må det råda över fiskarna i havet, och över fåglarna under himlen. Och över boskapsdjuren, och över hela jorden, och över alla kräldjur som rör sig på jorden. Och Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem. Gud sa det till dem. Var fruktsamma och föröka er, och uppfyll jorden och lägg den under er. Och råd över fiskarna i havet och över fåglarna under himlen och över alla djur som rör sig på jorden. Och Gud sa det, se, jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden och alla träd med fröbärande träfrukt. Det var vad han sa. Döden och livet. Thank you.
Vad är en bonus? Bibel. Vad fan har vi bonus? Bibel eller bonus? Bibel eller bonus?